När man är ute och reser runt så här som vi gör med Antikrundan, då är det alltid roligt att få visa en av traktens stora stjärnor. Och idag har ju du kommit hit med en målning av Ture Wallner som var bosatt här i Södertälje-trakten. Hur har du kommit över den? Ja, den tillhörde min morfar. Han köpte den. Han tyckte om konst. Men 2004 gick han bort. Och den här tavlan fick jag. Och Ture Wallner, känner du till honom som konstnär? Inte som konstnär. Det enda jag vet är att han är väl lite av släkt till mig på långt, långt håll. Så det är ju lite roligt. Okej. Okay. Ja, men då har den ju ett ytterligare värde då, får man säga, vid sidan av pengavärdet. Ture Wallner var ju född i Salem 1888. Och hade som barn rätt dålig hälsa. Så att till skillnad från sina lekkamrater så fick han sitta hemma och måla. Och han fascinerades särskilt utav djurstudier och utav naturstudier. Och det här uppmärksammades så att han fick speciallektioner utav en annan konstnär som heter Arthur Bianchini. Men sen i 20-årsåldern så fick han också gå på konstskola och då på Altins målarskola. Det finns ju många duktiga djurmålare i Sverige. Det är nästan som en tradition i Sverige att måla djur. Och den främsta utav dem alla är ju Bruno Liljefors. Och det sägs att Bruno Liljefors träffade Ture Wallner och gav honom råd i hur han skulle måla och hur han skulle se på djuren och ta tillvara olika scener i naturen. Djurmåleriet var på 80-talet extremt populärt och det fanns mängder utav köpare och alla ville ha en Ture Wallner, en Bruno Liljefors eller en Mosse Stopendal eller någon av de andra stora. Och jag kan säga på den tiden så skulle den här målningen ha betingat ett värde på kanske 40-50 tusen. Oj. Mm. Från 40-50 tusen så har det här blivit kanske 4-5 tusen kronor. Mm. Men det är då man ska gå in i marknaden och det är då man ska vara observant och kanske våga köpa det som andra inte köper för tillfället. Och om du tittar på målningen, som jag tycker är en jättefin målning, så har den sådana kvaliteter så att den har ju inte förändrats trots att värdet har förändrats. Och sannolikt så kommer den att bli dyrare igen. Så att grattis till en jättefin målning. Tack.